Utställningen heter Frutti di mare och det betyder ju havets frukter, översatt från italienska. Men för mig är det kanske ett svenskt ord mer som hör ihop med tutti frutti och cannelloni macaroni. Liksom en dröm om någonting annat som är lite mer varmt och färgrikt och drömskt. Och en längtan liksom bort från det Sverige eller den här och nu, liksom den vintern som man är i. Det betyder skaldjur, men liksom inte en biologisk term liksom, utan mer i köket. Och det kan nog vara både musslor och räkor och allt möjligt. Och jag tänker att hela konsthallen blir som en pizza. Det här degfärgade grangolvet är liksom basen som jag har lagt ut olika grejer på. Och att man liksom hettar upp det igen och att det blir en anrättning. Men just det här med skalet och att det är någonting hårt som skyddar någonting mjukt, det kan jag känna igen mig i utifrån mitt sätt att bygga kostymer och iklä mig liksom, eller gömma mig inuti en form som kanske är gjord av papier-maché eller något annat lite hårt. Jag tycker om att jobba med material som jag hittar, som kanske finns i naturen och som inte är frigolit som är 3D-printat, utan att glädjen för mig är också vara där när någonting växer fram och i en handsöm eller liksom i en papier-maché, att liksom bygga och vara i kontakt med materian och formerandet och rytmen i att ta ett vasstrå bredvid det andra och liksom, som är jättebra John Lorcans skälka uppbyggt, att den rytmen som finns i det liksom materiella och visuella där, det är lustfyllt, och jag känner att jag också blir en del av ett här och nu och liksom ett material. De verken som jag visar här på konsthallen, det är sådana jag har gjort de senaste 10 åren, de flesta i alla fall, när jag har bott här. Och då har jag också varit i 20-30-årsåldern. Och jag tänker att man kan se det, att det är en människa i den tiden i livet som har ställt frågor om starka känslor i vardagen, som förälskelse och förlust och relationer med andra. Och att det är också många av verkligen, jag tänker om de här blomningarna, att liksom expansioner, det är liksom ut ur mig själv och ut i världen, liksom, att det finns den rörelsen. Det är ju flera olika verk i utställningen som man kan kalla för performance, och det har jag gjort för att det händer ganska mycket för mig i en sån situation, och just det sociala är någonting som jag tycker är väldigt avancerat och som bottenlöst att utforska. Det är typ magiskt med det sociala, och jag tycker att det också är svårt. Så att skapa en situation där jag är i centrum och utsätter mig för andras blickar, men ändå gör det på mina villkor, för så kan man göra i konsten, liksom, att jag har tid och iscensätta någonting, men tillsammans med andra. Det har varit tillräckligt spännande och konstigt och roligt och skrämmande ömt för att jag ska göra det gång på gång. Jag bygger in mig och blir till någon annan. Jag utger mig för att vara kanske en grankotte eller en jättenekros eller en passionsblomma eller en oljefågel eller vad det kan vara. Och sen så händer någonting, och det som händer är ofta rätt enkelt. Det är liksom en föreställning i en akt. Blomman blommar, utten föder. Alla kan manuset redan. Det som händer är det som händer i titeln. Men det är liksom att zooma in på det där. Det är aldrig att jag visar mina ögon eller sånt, utan jag är liksom inkapslad i den här kostymen, och jag tänker att det är osäkra situationen, att de som tittar inte riktigt vet vem det är de möter. Och
Och den osäkerheten, eller den förskjutningen kan göra att den osäkerhet jag känner där inne kanske landar på någon annan. Liksom flyttar runt osäkrare en social situation där det blir tydligt att det inte är så enkelt vad är det att vara något? Vem är jag? Och vad är det som avgör vem man bestämmer sig för att vara? Eller blir sedd som kanske snarare. Och sen de här kostymerna har ju gjort att jag kan bli både synlig och osynlig samtidigt. Och det tror jag har varit någon slags nyckel, alltså en copingstrategi, för att jag har ju ändå en lust, eller jag har något på hjärtat och jag vill vara i den här, liksom, vill ta mig an att vara i centrum och uttrycka någonting. Och så genom att gömma min kontur liksom, så, till förmån för någon annan så kan jag göra det. Så det är också en blyg persons sätt att showa. Det jag är intresserad av kanske kan rikta en annans intresse. Och inte som att det behöver tolkas, liksom, men att vi kan skicka vidare fokus och uppmärksamhet och lyssna på varandra. Och också öppna våra världar för varandra, öppna oss för varandra. Att konsten och de här performanserna har kanske varit en övning i det för mig. Att släppa in mig själv i världen och släppa in världen i mig. För jag tycker inte alltid att det är så lätt. Och det när verken möter en publik eller i en performance-situation så är det kanske något vi kan öva på tillsammans.